Karin fanns ju där för mig de stunderna jag hade det jobbigt i skolan. Och det som hon gjorde så fint var att hon höll klassrummet öppet för mig en stund innan klassen och en stund efter. Vilket gjorde att jag visste att hon alltid fanns där. Och jag hade alltid någon att prata med. Så Karin Pettersson, om du ser det här. Hon kanske är jättegammal nu. Ja, hon lever, jag lovar. Jag tror hon lever i alla fall. Karin Pettersson, om du ser det här nu så vill jag säga att jag älskar dig! Karin! Wow! Och ni lärare banar ju väg för egentligen hela vår framtid. Och de lärare som ser elever i rummet som egentligen inte vill vara där, det är ni som är extra viktiga för oss alla. Och jag är så jäkla glad att få dela ut det här priset, men också att ni gör ett otroligt bra jobb. Tack snälla! Verkligen. Tack!